Ja, jag ska prata lite om vokalerna, våra vokaler och hårda och mjuka vokaler. Och ni som har studerat svenska lite längre, ja, ni kan hårda och mjuka vokaler. Men det finns kanske några saker som man kan tänka på. Saker som ni inte har tänkt på. Så, vi ska prata om hårda och mjuka vokaler. Så, vad är viktigt? Ja, vokalerna. A, O, U, Å. E, I, Y, Ä, Ö. Vi har 9 vokaler. Och A, O, U, Å. De kallas hårda vokaler. Det är hårda vokaler. E, I, Y, Ä, Ö. De är mjuka vokaler. Ursäkta mig. Så, vad är viktigt med hårda och mjuka vokaler? Jo, det är uttalet på K och G. Så, om vi har K eller G och en vokal, då måste vi veta, är det en hård vokal eller en mjuk vokal? Så, om det är en hård vokal, till exempel K, A, K, O, K, Å, K, U. Då är K:et bara K. K. Så, det blir katt, kompis, kol eller kung. Så K:et är bara som vanligt, ett vanligt K. Men vad händer med K om vi har en mjuk vokal? Till exempel KE. KE. Ja, K:et blir sh. Så vi säger kemi, kemi. Eller KI, kind, kind. Det är en kind. KY, kyrka. Eller KÄ, kämpa. Sh, kämpa. Eller KÖ, som kök eller köra. Därför är de hårda och mjuka vokalerna viktiga. Det blir ett annat uttal på K, men också G. Och vad gäller med G? Ja, hårda vokaler, då är det bara G. Alltså GA, gammal, godis, går eller gul till exempel. Så, några exempel.
Så, get är bara g. Ett vanligt g. Men, de mjuka då? Ja, har vi g och en mjuk vokal, då blir g som j. G uttalas som j. Till exempel, ja, ge, ge, genom, eller bara ge. G-i, gissa, gissa, j, gissa. G-y, gymnasium, eller gymnastik. G-ä, g-ä, gäst. Eller g-ö, blir då gö, göra. Till exempel. Mm. Så, tänk på de mjuka vokalerna. G blir J om vi har G och en mjuk vokal. Samma händer om vi har G. Om vi har G sist i ordet. Om g kommer sist i ordet, då uttalar vi också som j. Så, vi säger berg, berg, eller Göteborg, eller sorg. Så är g sist, då uttalar vi som j. Berg, Göteborg, sorg. Mm. Men, en sak till. Och det är SK. När vi har SK. Så, SK och en vokal. SK och en vokal. Ja, vad händer då? Ja, om det är hårda vokaler och vi har SK, till exempel SKO, och O är ju förstås en hård vokal. Ja, då blir det bara sk, skola till exempel. Skola, ska, skål. Sku, sku, vad sku? Skuta. Ja, det är ett ord. En båt, en skuta. Men de hårda vokalerna och SK, då blir det bara sk, skola, ska, skål. Men de mjuka vokalerna och SK. Ja, vad händer då? Om vi tittar. S-K-I, S-K-I, skidor, skidor. Och då tänker ni, ja, ja, det är samma som det här. Som kind. Men, nu måste ni lyssna. Bara K, K-I, sh, kind, sh, kind. Men SKI, sh, skidor. Kind, kind, skidor. De är olika. Så när vi bara har K, K E K I, sh, det är samma ljud som till exempel tjej eller tjock. Det är samma ljud. Vi skriver T-J. T-J. Tjej. T-J. Tjock. Och det är samma ljud som
kemi, kind, kyrka. Så det är sh. Men sk, det blir samma ljud som till exempel sjö. Om ni lyssnar. Sjö eller fors, rs, blir också sh, fors. Eller dusch, dusch. Så, sk och mjuk vokal. Då blir det sh. Skidor, skynda, skynda, skära, sköta. Så de är, det är olika ljud. Det är olika ljud. Så tänk på det. Så, hårda vokaler, mjuka vokaler och ljuden. G, g. Här, j, j som j. K, k, katt eller skola. Men här, sh, kemi, kind. Och sk, sh, skidor, skynda. Tack för mig. Och vi ses i nästa video.